Händer YouTube, vi är tillbaka med en ny video. Jag vet att jag inte har postat någonting på 12 dagar. Det har blivit lite för lång tid. Det har gått riktigt jävla lång tid. Och fråga mig inte vad som hände. Jag har postat någonting på fucking 12 dagar. Alltså 12 dagar. 12 dagar. Och 12 dagar är fucked up. Det är för lång tid. Alltså jag börjar nästan glömma bort YouTube. Alltså fråga mig inte vad som har hänt. Det har bara kraschat helt och hållet. Jag har typ så här fått corona från ingenstans. Det kraschade allting. Ett tag där min pissfunktion inte ens fungerade. Jag kunde inte ens pissa längre. Så det var riktigt fucked up. Men jag börjar komma tillbaka sakta men säkert. Jag har bara en liten grej kvar. Det är typ så att jag är fett trött hela tiden. Alltså jag kan typ så här däcka från ingenstans. Och bara logga ut helt alltså. Så att, men jag hör på min röst lite att jag är knas. Men we are back i alla fall. Dagens video kommer vara en storytime. Det kommer handla om ett rån som jag dömdes för, som var mot en guldsmed i centrala Stockholm. Så det är bara att dive in i avsnittet. Och kommer göra den här avsnittet längre än vad jag brukar göra. Läser ju era kommentarer, I see you. Så att, och jag har varit borta typ så här 12 dagar. That's not okay. Det där är inte okej. Så att vi kommer göra det här avsnittet riktigt, riktigt fett. Så nu backar vi bak lite bandet. Lite bara sådär. För att nu är vi på den tiden där jag fick ju 6 månader slutet ungdomsvård. Så kom jag hem i februari. Så att nu hade jag varit hemma några månader innan jag hoppade in i min rush. Jag hoppade in i rushen igen för att jag ville bara köra hela tiden. Det fanns ingenting annat jag inte tänkte på alltså. Det var det enda jag tänkte på. Medan jag satt jag tänkte på det. När jag vaknade jag tänkte på det. När jag klickade här i min panna. Så det enda jag typ såhär brydde mig om i livet. Nu kommer vi till sommaren. Det här hände under sommaren. Så nu kommer jag berätta steg för steg. Så att man känner av varje känsla i det här. Men det var på sommaren. Jag kommer ihåg det här var på sommaren. Så att vi fick in det här tipset jobbet då. Under sommaren. Jag kommer ihåg vi var ju på några möten sådär. Redan då visste vi ju att det här är en guldsmed som är fullproppad. Alltså den har fullt med grejer. Och så kommer jag ihåg vi satt och pratade lite såhär. Vart ligger det här stället? Och så bara såhär Östermalm. Östermalm. Alltså jag visste inte ens vad Östermalm var. Jag hade aldrig jag har hört talas om Östermalm. Jag har aldrig sett det live. Jag har aldrig känt luften, smaken. Jag har aldrig sett, alltså jag har aldrig varit där. Alltså fysisk form. Jag har bara sett det på typ såhär media. Jag vet vad Östermalm var för någonting till 100%. Jag var ju 17 då, jag har aldrig sett Östermalm. Alltså jag har känt av Östermalm såhär. Nej men ni fattar vad jag menar. Så att man blev ju väldigt taggad på att köra såhär. Och jag kommer ihåg det här var sommaren. Så att vi började ju planera, vi började ju hämta saker och allting såhär. Vi skulle hämta en skoter till det här jobbet och så hämtade vi en skoter. Den här skoten, jag kommer ihåg när jag testade den första gången. Den har viben på den här skoten. Jag kommer ihåg när jag kickade med den. Det här var första gången då i hela mitt liv som jag, alltså jag fattade inte vad det här var. Alltså som en Batman-båge. Alltså den flög. Flög som en Batman-båge alltså. Du behövde bara trycka halvgas och sen flög den. Alltså det blev så här, inte att den så här, åkte så här 10 km/h. Nej, den här var du tryck halvgas. Alltså halva gasen då, alltså du flög bakåt så här. När jag testade den, jag blev gift med den. Jag kommer inte ihåg vad den hette så här, men det var typ så här 300 kubikare eller något. Den sjukaste skoten som jag har kört alltså, jag kommer ihåg när vi hade den. Jag blev typ så här, bror, alltså vi kan köra 10 stycken på en och samma dag. Jag kände mig som Born Identity. Alltså nothing can stop this. Alltså det finns ingenting som kommer hända som kommer göra att du kommer torska med den här. Det är omöjligt. Alltså det fanns inte ens på världskartan. Klappat och klart alltså. Så att hela grejen blev ju klar med tiden. Så att nu kommer jag ihåg dagen innan vi skulle köra typ så här. Där bredde man ju sig lite så här. Och man blir ju, innan kunde jag typ inte sova. För jag tänkte ju hela tiden okej, imorgon ska vi köra. Och jag var skittaggad. Samtidigt som jag var ändå lite så här. Vad kommer hända? Alltså tänk om vi torskar, tänk om det händer någonting. Du vet, det är mycket sådana saker som man också tänker på. Så bollarna och så när jag på morgonen, jag vill alltid så här sova tidigt så att jag vaknade pigg och alert, du vet, inte så avdankad och pundig så här. Och jag kastade min lur och sen åkte jag till ett ställe där jag skulle träffa min vän som jag skulle köra med då. Det här var sommaren, nu är det sommar. Det här var juni alltså. Det här var riktigt varmt, kommer jag ihåg. Vi är ju på en plats där vi byter om eller sätter på oss grejerna för att sen bara kicka ut med den. Så att vi byter ju om, jag kommer ihåg när vi byter om, vi sätter ju på oss grejer. Alltså det blev fett varmt, jag blev så här. Jag kommer ihåg, jag började typ så här svettas. Alltså det började rinna svett.
det blev ju fett varmt. Och jag kommer ihåg när vi hade satt på oss alla grejerna, inte bara nog med det, så ska jag ha hjälm på mig. Och under hjälmen så har jag en sån här skidluva. Du vet, sån här skidluva som går så här, typ så här. Svettas det där innan så här. Så att jag kommer ihåg att innan, när vi hade bytt om, det hade gått kanske typ så här 20 minuter efter att vi hade bytt om, så ska vi precis börja tagga mot stället. Då kommer jag ihåg att jag behövde göra ett stopp innan. Jag bara, jag måste gå till toa. Alltså jag måste gå på toa. På vägen så hittade jag ett ställe där jag kunde gå in på toan. In i toaletten så började jag tvätta av mig med kallt vatten. Jag började tvätta av mig med kallt vatten för det blev för varmt. Jag började svettas. Alltså min gött. Det var ju vatten alltså. Det var ju överallt. Det är ju vatten under min kropp alltså. Kommit fram till stället. Alltså det, ingenting har hänt ens. Jag tvättar av mig i alla fall och sen åker vi mot stället. Så att vi börjar ju komma närmare mot stan. Jag kommer ihåg när vi åker. Jag och min vän, vi pratar. Vi bara, tänk om folk ringer Aina och ser oss. Det här är såhär mitt på sommaren. Det är en vit skoter. Två personer med alltså svarta kläder. Med en så stor väska. Med handskar på. Och båda har likadana hjälmar. Det ser ju exakt likadant ut. Så att det blev ju lite typ såhär. Hjärtat dunkade typ såhär. På vägen dit kom jag ihåg. Så nu så kommer vi ju in mot stan. Börjar närma oss haket. Alltså vi börjar närma oss stället. Kom ihåg, det var en väg vi åkte på. Så att när vi kommer in mot stället. När vi börjar närma oss. Börjar ju hjärtat gå mer och mer och mer. Jag kommer ihåg, det kom ut en kille från en restaurang. Och tittade på oss. Alltså hans blick kommer jag ihåg än idag. Den fastnade som en ig av. Och fattade att någonting kommer hända här. För att jag kommer ihåg, jag kollade på han. Så kommer jag ihåg att vi åker. Så vände jag mig om och då märker jag ju att han tittar mot vårat håll fortfarande. Så att hans blick fastnar totalt alltså. Närmar oss stället så vi parkerar skotern lite. Alltså vi lägger ju inte den exakt utanför butiken. Då kommer någon bara ta den så här mitt under grejen och bara åker, taggar iväg och så kommer vi ut och så står vi bara där. Nej men ni fattar vad jag menar. Så att vi lägger ju skotern bredvid det här stället. Sen så hoppar vi av och så står vi bara där. Och går ju inte in direkt så här. Så står vi där och vi pratar lite. Vi småpratar lite. Känner av viben så här. Skulle köra med. Har ju kört x antal gånger. Så att det är skönt att köra med honom. För att det blev ju en lugnare situation. Det var bara att vi bara stod där. Och det var fett varmt. Och då typ så här svimmade nästan på plats. Och däckade helt så här. Fattar vad jag menar. Det var fett varmt. Jag kommer visa er två bilder på hur vi såg ut. Vi stod ju precis utanför stället. Och bara typ så här väntade minuter innan ens vi gick in. Så här såg vi ut. Ser ju själva att vem som helst fattar ju att någonting kommer hända här. Sjukaste av allt, det här är det sjukaste som har hänt i mitt liv typ. Det här är det. Mitt i under när vi står och pratar så kommer det fram en person så här från ingenstans. Och typ så här, jag tror att han känner av viben. Jag tror att han ville typ så här sniffa lite, känna av energin lite. Jag tror att han fick lite så här, vad är det här, vad håller på att hända här. Du vet, han började lite så här analysera. Så att jag kommer ihåg att han kom fram till oss. Vi bara stod så här och pratade. Han bara typ så här, ursäkta grabbar, är den här affären öppen eller något liknande? Tog bredvid en butik så att så kollar vi bara nej den är stängd typ så här, den är offline. Var okej typ så här. Så han bara innan han taggade, alltså kolla, lyssna på det här. Innan han taggade så sa han något som var båda inte fattade, alltså hade det här hänt eller inte. Vad ni än gör så råna inte här bara, tack. Ursäkta, kan du bara spola tillbaks en minut? Båda stod där helt paff. Alltså det blev helt tyst. Sa han verkligen, snälla grabbar, råna inte här, tack. Alltså vi båda blev så här. Vi bara, what the fuck, sa han nyss. Alltså hände det på riktigt eller hände det inte? Vi fattade inte. Det var någon chock typ så här. Alltså vi båda tänkte ju, om han vet, alltså om han kommer fram till oss och säger det här. Det här öppet, alla vet. Alltså hela gatan, alla vet vad som kommer hända. Så att vi bara typ så här, ska vi gå hem och låtsas som att vi aldrig har varit här typ. Det blev ju så att man tänkte ju så, för att man behöver få spöken i huvudet. Man vill ju inte torska, man, det är inte så att man vill vakna på morgonen och bara. Alltså nu var vi inne i stan, vi var i Östermalm. Det är inte att vi var i en park typ så här. Inne i stan, alla är fett observanta hela tiden, alla, det här är en plats typ såhär, jag tror nästan typ såhär alla känner alla typ såhär, så fort någon typ såhär pruttar på en gata så har de en gruppchatt om det och så vet hela gatan om att någon har pruttat just på den gatan.
Och vad fan ska vi göra? Ska vi skita i det här? Ska vi bara gå hem? Vi båda blev ju typ såhär, bro, vi har inte vaknat i onödan. Vi har inte gjort, vi har inte kommit hit i onödan. Några minuter till såhär och bara go. Då började vi gå mot stället och då började hjärtat gå ännu mer såhär. Vi kom in i stället, då gick på alarmet. Vi kommer in, det första jag gjorde var att när vi kom in, att exakt vid dörren så fanns det ju typ såhär någon korg med typ såhär tvålar, shampoo som låg i den. Men jag tog den och hällde ut allting och la den här grejen vid dörren. Vet att alltså om dörren stängs, någon kan ju låsa in oss också, då blir ju allting en pannkaka dens ut därifrån. Så då har vi ju låst in oss själva så här, så inte dörren skulle låsa sig. Så sen går vi ju in mot stället. Innan vi började tömma så här, så visste vi ju båda vad vi skulle. Jag kommer ihåg innan vi började jobba där inne så planerade vi ju att min vän tar lådorna och sen tar jag montrarna, så packar vi bara så mycket som möjligt in i väskorna och så taggar vi. Så börjar ju krossa glasen och allting är bara helt uppe i varv. Alltså vi är inne i stan nu. Alltså det här måste vi göra fett snyggt och snabbt. Alltså vi kan inte vara här inne typ såhär en timme och bara chilla och ingenting kommer hända. Alltså polisen kan vara, alltså jag tänkte att polisen kan redan vara utanför när vi kommer ut ur rutorna. Så jag kommer ihåg, jag tog första lådan och skulle vända på det. Hela grejen skulle ramla, för det finns vissa kartor som du kan typ såhär vända på, så ramlar den ner. Så att då kastar du bara den här stora onödiga lådan som följer med typ såhär. Det här gick inte. Alltså hela lådan var ju som en antik trä typ såhär. Så att då blev det ju bara typ så att jag gjorde så här, inte ner, så jag blev ju fuck it, men vi tar in hela lådan bara. Så att vi började ju packa lådan. Personer inne i butiken, så jag kommer ihåg mitt ute i hallen. Jag bara hallen som att det är någon vardagsrum eller något. I butiken så fanns det ju typ en verkställe, typ så här personalrum där personalen var. Så kommer jag, de kommer ut lite. Så jag går ju typ så här, så att jag går emot dem och säger typ så här, backa. Min vän håller ju på fortfarande att tömma lådorna. Situationen där inne är under kontroll, så att det inte blir överstress och ingenstans blir någon så här Batman-grejer där inne eller något liknande så här. Efter så börjar ju tiden gå, så vi börjar ju avbryta hela grejen. Vi bara nu taggar vi härifrån. Går ut på gatan så märker jag att det är folk utanför typ så här. Jag börjar ju gå mot skoten och båda våra adrenalin är här. Man är stressad, men samtidigt så försöker man ha is så att det inte syns utåt, för att det är väldigt viktigt det där. För att om du är stressad, då blir de andra stressade och då ser alla att du är stressad och då börjar du få typ så här blombuketter eller typ så här plankor i huvudet från ingenstans. När man beter sig på ett lugnt sätt så blir hela situationen lugn också, så att då blir det ingen som kastar plankor på dig eller whatever, ni fattar vad jag menar så här. Och att jag går ju ut på gatan och väntar på min vän som ska ta skotern och rulla ut den på gatan så att, och starta den, och sen så taggar vi därifrån. Jag kommer visa er lite några bilder här så att ni ser händelseförloppet från övervakningskameran, så att ni ser hur det ser ut, och den kommer här. Den sista bilden, det är där vi är nu. Jag är ute på gatan och vi ska precis tagga från stället. Det var ju personer som var utanför butiken som filmade med sin iPhone-mobil. Och att när jag började gå mot skoten, det var inte tumult ute. Situationen kändes att allting var lugnt. Det var bara mer att det var en person som typ så här ingrep. Personen kom väldigt nära mig och typ så här skulle ingripa och så hamna i någon disput, så att det är fel det du gör. Och jag bara typ så här, jag vet att det är fel, backa typ så här. Men nej, ni fattar vad jag menar så här. Så det, hela grejen, hon började typ så här komma nära mig och jag började typ så här gå mot henne. Den grejen blev ju typ så här att vi gick mot varandra fram och tillbaka flera gånger alltså. Så till slut blev jag typ så här, alltså vem är du, vad är det du vill, lämna mig i fred. Alltså du droppade väskan, springa mot henne så här, och hon började ju tagga, så att jag började gå efter henne. Det gör mig om, så ser jag skoten ifrån mig. Så började jag ju springa mot skoten, så att jag kastar. Till slut så kastar jag yxan och tar upp väskan och skoten och hoppar på skoten och tagga. Så åker vi därifrån. Då blev det så här, allting börjar falla i pussel. Medan vi åker, min vän är typ så här överlugn. Jag är fett här så här. Min vän är typ så här överlugn. Kör typ så här 30 kilometer i timmen. Bror, har du precis glömt vad som har hänt? 200 meter backar 500 meter. Det är värsta pådraget. Jag bara, snälla, kan du axa? Det är ett pådrag där borta. Den här åker 400 kilometer i timmen. Maxa den. Maxa. Det är värsta pådraget som håller på att hända
bara 500 meter bak. Vi har inte tid för att åka runt 12 km i timmen när det har hänt, när det är ett fullt pådrag 500 meter ifrån oss. Vi börjar ju kicka så fort, sen så börjar det komma en bil som börjar jaga oss, alltså köra efter oss typ såhär. Och jag bara tänkte så här: fan alltså, vad är det nu? Det börjar komma upp den ena och den andra så här. Men vi kör, och jag kommer ihåg, jag tittar ju bakåt, så att bilen följer ju efter oss. Men jag hade ingenting att kasta på bilen, så jag blev typ så här: what's up buddy, you can just follow us. Nej, men så att det blev ju en grej typ så här, jag bara, ska jag ta av mig hjälmen och kasta mot rutan? Jag vet inte, men vi kickar ju i alla fall, och bilen följer ju efter oss. Till min vän, är det en bil som följer efter oss? Och han kör, och han är tung på att köra, så att hela grejen var ju ändå under kontroll. Han var hela tiden så här lugn och bra på att köra. Jag var ju bara lite stressad för att det var typ så en bil som körde efter oss och kunde se vart vi taggade så här. Men sen så in på en väg där det är typ så här en gångväg, där det kommer en boom, alltså att bilar inte kan köra in. Och då åker vi in där, och då blev det som en safeguard. Och då blev det så här: situation 2 är löst. Ja, min vän var hela tiden lugn. Jag var mer stressad än vad min vän var. Min vän var ju mer rutinerad än vad jag var också. Så det var väldigt skönt att höra med personen. Sen så åker vi ju mot vårat stopp. Kring på bommen där en bil inte kan komma, så kommer vi ut på andra sidan gatan. Så att vi är på en helt annan sida gatan. Här fattar ingen någonting överhuvudtaget. Ingen vet någonting, ingen har hört någonting. Så att där började vi åka normalt takt och smälta in i auran, i omgivningen. Jag kommer ihåg att vi båda pratade med varandra: det kommer gå bra, det kommer gå bra, vi kommer klara det här. Och att bilen var ju också borta. Och då åker vi mot vårat ställe där vi ska byta om, och då kommer vi till Gröna Lund. Jag kommer ihåg när vi kommer till Gröna Lund, så kommer jag ihåg att jag såg en brud typ så här röka sig med några andra, alltså personal, Gröna Lund personal då, och vid ett hörn. Och så är vi där med skotern som ingenting har hänt, så en stor väska som är proppad så här. Och åker vi in, så jag kommer ihåg att de tittade på oss, tänkte att de fastnade här bara. Det var inte så, utan de tittade och sen tittade de bort så här. Men jag kommer ihåg, vi kommer dit, vi byter om. När jag tog av mig handsken, då började jag se typ så här blod från ingenstans. Och jag bara: ej, vad fan är det här? Så jag bara: ej bror, jag började blöda. Och typ så här: va, vad snackar du om? Typ så här. Så kollade vi, sen märkte vi att det var ändå lugnt. Jag hade skärt mig efter att jag hade krossat montrarna. Så jag hade ju skärt mig i handsken, men det kom inte ut blod. Alltså det var bara att det var blod inne i handsken. Så det var inte någonting som kom ut från handsken och det kvar i guldsmeden eller något liknande. Så att sen efter vi bytte om, så då gick vi in mot Grönan bara. Då började vi åka Vilda Musen och Bergedalbanan. Ni fattar vad jag menar. Så vi chillade i Grönan några timmar för att bara coola ner hela stämningen. Börja käka det. Jag kommer ihåg att jag blev glada. Så vi bara: yes, vi har klarat det här. Inte Aina stormar Grönan och typ så spärra av hela området. Så vi båda kände oss säkra och lugn med min vän. För att min vän var hela tiden lugn. Under tiden vi körde och efter så var han alltid lugn. Energi speglade av sig, så att det var ju lugna hela tiden. Vi käkade, chillade, umgicks, hade lite omhändelsen. Det var också skönt för att nu hade vi tagit av oss våra dubbletter av kläder. Det här var mitt på sommaren, så det var fett varmt. Så att man blev ju typ så här, så att det blev att man fick luft. Alltså man började kunna andas, huden började få luft igen så här. Sen går det en tid, sen vi ser helikoptern upp i luften. Jag kommer ihåg att vi såg den från alltså Gröna, fast inne mot, alltså mot stan typ så här, helikopter. Så att nu fattade vi ju att det är full pådrag, men ingen kommer ju fatta att vi har ju kommit hit. För att det var bomvägen som gjorde att vi kom ut på en helt annan, teleporterade oss till ett annat land. Alltså vi kom ut på ett annat land typ så här, ny energi. De som var där kommer nog fatta kanske efter att de börjar läsa nyheterna eller något liknande. Men då har tiden gått så pass mycket att vi är redan hemma och alla har ju glömt bort hela händelsen nästan typ så här. Sen när vi ska börja tagga ut från stället, så blev man ju lite nojig. Precis innan man går ut, man bara går där med väskan. Tänk om Aina står utanför och bara: ja grabbar, hoppas att era måltid smakade. Det är bara att följa med in till stationen. När vi kommer ut, jag kommer ihåg att man blev ju lite så här, man blev ju lite stressad så här. Så då kommer jag ihåg, när vi kommer ut, ingen där, då fattade jag att okej, då kan vi bara tagga. Så att vi tog färjan över till Slussen. Sen när vi kom till Slussen så var vi helt och hållet, vi klarade oss och allting. Sen gick det flera månader. 3 månader efter händelsen så torskade jag för en chorba grej typ så här. Jag torskade för en helt knas grej så här. Det är också en blandning av det sjukare jag har gjort i mitt liv, och kommer jag också berätta om. Båda åtalade för den här guldsmeden och dömdes i tingsrätten.
dömdes för det här rånet och en annan grej och fick till slut 1 år och 6 månader sluten ungdomsvård. Under den här storytimen nu, glöm inte som jag alltid brukar säga, om du är ny i den här lilla rutan, gillar det här avsnittet, så glöm inte att likea och sen följ med på resan av kanalen också. Vi ses allihopa på nästa avsnitt. Ciao.